Vi fortsätter på resan genom VP-alumner och nu har vi kommit tillbaks till typ en årskurs som ni måste nästan ha varit bland de första som jag var programansvarig för eller något sånt här. För nu är vi tillbaks på, vi vet inte knappt, VP sa vi 05 kanske? Eller något sånt där. Ja, Hej eller Ida! 06. Ja, precis. Ja. Och det är ju ett bra tag sedan alltså. Det producerade studenter även på den tiden från utbildningen. Och jag sa det till dig här innan och du vet nog inte riktigt varför, men jag sa att du är lite speciell i det att det är nog många som sitter nu på utbildningen som har dig att tacka att de överhuvudtaget har möjlighet att läsa den här utbildningen. Förstår du vad jag syftar på? Inte 100% säker. Jag har en liten gissning, men jag vet inte. Nej, men saken är den, och nu kan jag ju minnas allting helt fel och då blir ju det här jättepinsamt såklart, men jag chansar. Men som jag minns dig så hade du inte den här klassen, kanske, alltså nu är vi ändå tillbaks 15 år i tiden och på den tiden att läsa datavetenskapliga utbildningar, det var ju liksom, ja men då skulle man ha gått naturtekniskt på gymnasiet, man skulle ha läst jättemycket matematik, för det var liksom, för att programmera måste man av någon anledning kunna jättemycket matematik. Det var ju liksom på något sätt sanningen på den tiden. Och vi utmanar ju det där lite genom att ha lite lägre mattekrav. Och jag har för mig att du hade läst typ estetisk utbildning eller något sånt här. Är rätt Jag på det. gillar samhällsutbildning på gymnasiet. Just det. Så jag kommer ihåg, alltså jag hade väl så matte C som det hette då, som jag knappt hade klarat efter att ha gått om en gång liksom. Så att där var väl jag kommer ihåg att jag satt med i någonting, jag kommer inte ihåg om det hette elevråd, men någonting i den stilen. Och att vi hade en diskussion runt det där, vad kraven skulle ligga. Och att jag var ganska tydlig där med att om det var högre krav än C så hade jag aldrig kunnat få läsa programmering. Och att jag inte såg något så här samband mellan det här alltså mer avancerade matematiken och logiken som man använder när man programmerar. Så att det är väl så jag minns Ja, det. men klockrent, precis. För att jag har ju haft med mig det där och det gick ju liksom, jag minns dig så himla tydligt, för du kom in där, hade inte programmerat innan och sådär, och sen så bara, liksom allting, man bara såg hur bara, saker och ting bara föll på plats, det var allt satt klockrent sådär. Och det var ju så spännande att se det där. Och det har ju gjort att jag har kunnat liksom använda dig som exempel så här när det har blåst då, speciellt kanske för 10-12 år sedan så var det ganska så här att nej, nu måste vi höja mattekraven här, vi måste ha matte D och matte E och där. Och då kunde man ändå liksom med dig som exempel bara visa på vad det här faktiskt gör för mångfaldigheten i programmerings eller hela IT-branschen egentligen. Att tittar vi nu på utbildningen som den är idag, och så såg det inte ut på din tid, men tittar vi nu så ligger vi på 50-50 könsfördelning till exempel. Och det tror jag hade varit helt omöjligt om vi hade fortsatt att ha liksom de här höga mattekraven och sådär. Och nu får vi in liksom studenter med alla möjliga bakgrunder från liksom sjukvård till alla möjliga branscher. Och alla behövs ju i, alltså IT är ju en sån här grej som måste liksom genomsyra alla branscher. Det går inte bara att ha liksom ett gäng nördiga grabbar som liksom har haft det där som intresse på gymnasiet, utan alla måste liksom Ja, ges plats. men så blir det ju. Men om man ska bygga produkter som alla i samhället ska använda sig av så blir det ganska konstigt om det bara är ett väldigt smalt utsnitt av samhället som sitter och bygger och bestämmer hur det ska fungera. För då kommer det inte funka så bra för alla. Nej, precis. Så Så det är det tycker jag ju. vi officiellt ska tacka Ida för att det ser ut som det gör idag. Men du, vem är du? Då vet vi, samhällsvetenskaplig var det. Och du kom, vad fick dig att söka in från början? Kommer du ihåg det? Nu är det ett tag sedan. Jo, nej, men det kommer jag ihåg. Det var lite, jag har ju faktiskt, jag började ju bygga webb på gymnasiet. Då ville jag liksom, jag ville lära mig göra hemsidor som man pratade om då. Och det hela startade väl med att egentligen, de hade någon kurs i webbdesign eller någonting åt det hållet. Men den var bara för de som var yngre än mig. Så jag fick inte gå den och jag var väldigt irriterad på det. Så pass att det retade upp mig, så jag var så här, jag ska lära mig ändå. Vad är det här att det bara är för yngre människor? Så jag lärde mig att bygga webb på det sätt som man gjorde då för länge sedan. Det här var runt millennieskiftet.
Nu försvann Johan. Nej, det gör inte. Det är bara jag som leker lite. Det är bara du som leker. Okej. Okay. Ja. Nej, men så det var ju runt, jag tror att jag var alltså 99 ungefär tror jag det var. Mitt i IT-bommen liksom. Ja, men precis. Ja. Och det var ju väldigt populärt med webbsidor, eller hemsidor. Jag lärde mig ju att plocka ihop webbsidor genom att kolla källkod och copy-pasta. Testa vad som funkar, byta färger, höll på med. Jag höll ju egentligen på både med HTML, CSS och JavaScript. Även om jag just då inte förstod skillnaden mellan dem. Jag trodde att allt var webbsidespråk på något sätt. Mm. Och så satt man på forum och frågade om hjälp och så. Det fanns ju inga liksom... det var liksom en hel... Det var mycket mer begränsad värld på den tiden. Det var väl så, jag höll på med det och jag höll på med att bygga hemsidor som en liten hobbyverksamhet på gymnasiet, och jag byggde någon sajt till något litet café och så här, ja men hade lite koll. Och sen kom jag ihåg att jag pluggade, jag började plugga på universitetet och läste statsvetenskap och ekonomi, och så var jag väldigt språkintresserad, så jag bestämde att jag skulle plugga lite franska i Frankrike. Mm. Och där träffade jag folk som också byggde webb. Mm. Men de läste till dataingenjörer. Och de tyckte så här, men du kan ju lika mycket som vi, varför jobbar inte du med det här? Varför jobbar du liksom, just då hade jag tror jag hade ett kneg på posten som jag brukade falla tillbaka på mellan studieperioderna. Så då var jag lite så här, nej men alltså jag kan inte börja jobba med min hobby. Alltså då kommer det bli tråkigt. Mm. Så kan man inte göra. Nej. Då förstör man för sig. Men så var det någon som sa, men varför provar du inte? Om det är tråkigt så kan du ju sluta. Så då var jag så här, okej, okay, ja men jag ska prova. Men då vill jag ha ett papper som säger att jag kan. Och det gjorde ju att jag började leta vilka utbildningar som det fanns i Sverige. När det gällde att få det på pränt att jag har en utbildning. Jag kan programmera webb. Och då var det... Det mesta hade jag inte access till. I och med att jag hade min samhällsbakgrund. Så jag kunde inte läsa någonting åt ingenjörshållet, för det var, jag var utestängd från det. Utan de två utbildningar som fanns, det var Sundsvall och Kalmar. Och då kände jag att det var roligare att flytta söderut. Ja, precis. Så, för du flyttade jag just där och pluggade på campus. Mm. Jag bodde i Kalmar i 2 år. Mm. Så då blev det Kalmar. Ja. Ja, det är vi så väldigt, tacksamma för. Det blev väldigt bra. Ja, precis. Och, mm. och sen, hur upplevde du... Men då hade du ju programmerat en del. Jag hade fått för bakfota. Sen kan man ju liksom definiera då programmering. Jag hade ju liksom inte... Alltså förståelsen för vad som var vad och hur det funkade. Hur saker utvecklades i språken och standarder och allt sånt. Alltså det hade jag ju ingen... Jag hade ingen koll på det. Jag visste inte att jag behövde ha koll på det heller. Liksom. Så att jag fick ju en mycket, mycket bättre basgrund och helhetsbild liksom, genom utbildningen i Kalmar. Så att fick liksom mer struktur och ordning på sakerna. Innan var det mest så här, man satt och man testade tills det funkade. Ja. Så, och sen hade jag ju också lite i bakgrund att jag ville lära mig programmera framförallt saker som rörde lite på serversidan. Mm. För det hade jag förstått att ville man bygga något mer avancerat så måste man kunna ett serverspråk. Och det var väl, det är också så ett starkt minne jag har, att det var en av de här första hemska forumsupplevelserna jag hade. För jag frågade så här, jag tror att det var IDG, men jag är inte helt säker, men det var ett så här webbforum som fanns där man fick diskutera saker. Och då skrev jag en fråga så här, vilket serverspråk ska jag använda? ASP? Det var klassisk ASP på den tiden. Eller PHP. Folk blev jättearga. För ena gruppen tyckte att allt annat än ASP var orimligt. Och den andra gruppen tyckte att allt annat än PHP var orimligt. Så det blev liksom som ett litet krig där i forumet.
Och folk skrev fula saker till varandra. Och det var liksom, jag kommer ihåg att jag bara så stängde och sa, jag ska aldrig gå in på det här forumet igen. Och jag har fortfarande ingen aning om vad skillnaden med de här språken är, förutom att folk är väldigt arga. De som håller på med det verkar arga. Det är två läger. Ett ögonblick bara, Ida, för när man jobbar hemma så måste man ibland öppna dörren. Typ. Ja. A few moments later. Så kan det vara ibland. Ja, ja, men två läger. Ja, men, och det där sitter väl fortfarande i. Nu är det kanske mer så här .NET-lägret mot Java, mot alltså POP ju där med. Och JavaScript har kommit in på server nu. Det fanns ju knappt på den tiden. Ja, precis. Nu är det ju mycket, mycket fler läger också. Det är väl till och med kanske så här att det är något litet läger med JavaScript som tycker att man inte ska hålla på med POP och... Ja, lite sådär. Ja, ja. Men alltså allt det där hade jag ju liksom i bakhuvudet. Jag hade ju massa grejer som jag visste såhär, det här vill jag lära mig. Jag vill kunna liksom, för jag kunde inte bygga allt som jag ville bygga. För det var också liksom en begränsning i det jag kunde innan utbildningen. Mm. Så var det. Ja. Och sen två år går fort. Hur var det att komma ut sen i näringslivet? Då pratar vi 2000, vad sa vi då? 2006, 7 någonstans, va? Och, ja, någonstans där. Och det var ju ändå lite, det var precis innan finanskrisen och sådär. För att jag minns ju det 2008 sen så började det är väl nästan den enda rejäla lågkonjunktur vi har haft i den här branschen. Och det var ingen jättelåg konjunktur så, men ändå. Och du kommer ut nästan mitt i det där. Mm. Nej, men det var ju, jag kommer ihåg sista året så fick vi ju ett tips om att de skulle hålla en dragning på Arbetsförmedlingen i Kalmar om framtidens yrken. Så vi gick på det och då stod det en farbror där och sa att alla, så här, programmeringen är död. Den kommer tas över av robotar och alla som tror att de kommer att kunna göra sig en karriär inom tech, de kan glömma det. Och så gick vi därifrån ett gäng och var ganska sura och sen diskuterade vi lite och sen startade många av oss, jag tror att det var 4 stycken samtidigt som startade våra egna firmor där sista året och skulle bevisa då att den här verben hade fel. Så jag jobbade faktiskt lite vid sidan av mitt sista år med att bygga webb. Men var det ni som körde Swedish Fika och det här? Ja. Ja, det var ett gäng där, ja. Ja. Med Alexander och Simon. Och, Ja. Ja, men kul att ni liksom bara, nej men nu tar vi det här i egna händer. Ja, och sen då, ja, när ni väl tog examen sen då, hur gick det för er? Nej, men jag var ju ganska bestämd i att, och det jag tror att det var mycket att jag, mina tidigare jobb som jag hade haft var ju för väldigt så stora företag. Hierarkiska där du inte hade något att säga till om och där jag hade jobbat mest det var ju postterminalen och där var det ju verkligen så här, du hade ingenting att säga till om typ skulle du jobba över då jobbar du över och det kommer jag ihåg att vara en så här skräck när man jobbade att jag jobbade ofta natt och så om det började spraka i högtalarna vid femtiden då visste man nu är det obligatorisk övertid. Så då var det bara så här, nej. Så för mig var det väldigt viktigt att jag skulle ha frihet när jag jobbade. Och inte ha den här chefen som bestämde exakt var och när och hur och allting. Så jag ville verkligen driva mitt eget bolag. Men så var det ju där med att jag hade ju inte världens största kontaktnät med företag och så. Utan jag hankade mig lite fram i, jag tror det var 2 år. Och började med att jobba, jag ville ju helst jobba med lite mindre företag, men det är ju nästan ännu svårare. Utan jag insåg väl liksom efter ett tag att jag måste liksom ändå bygga upp en bas och jobba lite mer som konsult. Så då jobbade jag som konsult. Först satt jag på Knowit ett tag och jobbade med apoteket. Och det här var så länge sedan, så alla de här kunderna är jag helt säker på att jag får prata om. Ja, precis. Och sen efter det så började jag jobba på Eniro, där jag satt ett tag. Och sen kände väl jag lite så här, men det här, alltså, att det inte funkade så jättebra, utan jag kanske bara så här, men jag kanske ska liksom ändå vara anställd ett tag och se hur det är att vara det. För det har jag ju heller inte provat, jag har ju bara provat att vara anställd alltså, inom andra branscher.
Och då var det ju, fanns ju ett väldigt populärt meetup i Stockholm som hette Geekmeet på den här tiden. Och det drevs av Robert Nyman som numera ja, jobbar just på Google. Det. På, jaha, ja. Ja, han var på Mozilla. Han var på Mozilla ett tag, ja. Och sen började han på Google. Så han drev ju det, och det var ju liksom det stället man gick till när man ville träffa folk i branschen. Och de hade ju väldigt bra talare som de flaggade in folk utifrån liksom, från andra länder och så. Och då var det ett av de här geekmeeten som hölls på ett företag som heter Kruna. Och då fick jag ju kontakt med några personer där och började följa dem på Twitter och sådär. Och så berättade ena killen som hette Isak att han letade folk. Och så frågade jag lite så här, han bara, nej men kom hit. Så det ledde till att jag tog min första heltidsanställning som webbutvecklare på Kruna. Mm. Och där blev jag kvar i över 7 år. Just det. Mm. Ja, men Kruna är ju ändå, det är ju ändå en konsultbyrå, men då kanske det var mer att du kunde jobba mot stabila kunder. Du satt på Kruna och inte ute hos kunden och så här, eller hur funkar det? Precis, exakt. Alltså det var ju inte det här traditionella som man kanske kallar för resurskonsulting, att man skickas ut ensam hos något jätteföretag och så sitter man där som en i maskineriet och ska leverera. Utan här var det ju att Kruna plockade ju hem projekt och så jobbade man i team tillsammans med sina kollegor på kontoret. Mm. Och sen var det också ganska flexibelt med att man kunde liksom så här, vara att man ville byta projekt eller byta teknik eller så här, så det gick att byta sig fram, för det var så pass stort bolaget. Det var väl, jag tror att de var 70 när jag började, och när jag slutade så var det nog en bit över 150, tror jag, någonstans där. Så att det var så pass stort att det fanns gott om utrymme att man skulle kunna hitta något som passade den. Så att det var ju nog lite därför jag var kvar där så länge. Mm. Och idag så finns ju Kruna inte längre. Nej, är de uppköpta av, antar jag? De har gått upp i Knowit, som okay. är en del av yes. Knowit numera. Det var så det var. Mm. Ja. Och ni växte där, och det här är ju lite då, kommer vi in på det, jag tycker det är så spännande. Det är ju en liten ankdamm vi simmar i, och vi hade ju Isak ute igår och var här och pratade om hans resa också mot Kruna. Kommer du ihåg Isak någonting? Ja. Jo, nej, men det kommer jag ihåg, för att jag var ju delaktig, ja, men jag var väl lite en sån som hade så här, fingret med i väldigt många olika delar på Kruna, bland annat rekryteringen av utvecklare, speciellt fronten då, för det var ju mest som frontenutvecklare jag jobbade på Kruna, och då var ju jag en av dem som gick igenom ansökningar och utvärderade och höll även i en del intervjuer och så. Och Isak var en av dem som jag intervjuade och tittade på hans arbetsprov och lite sådär. Och då visste jag, tror att det var lite fördel där, att jag visste ju exakt vilken utbildning han hade gått. Yep. Så jag sa ju till han som så här, rekryteringsansvarig, att jag vet att han har läst, så att han har en gedigen grund. Liksom. Han kommer att kunna en hel del saker. Mm. Jag tror att han är duktig. Ja, men jättekul och kul också att Isak berättade om hur han blev intervjuad, och det var då, eller i alla fall att någon fick gå igenom hans, de här pixelarten som han pratade om och sådär, och att det också satte ett litet intryck, så det är lite skojigt att det är en så liten värld. Men och det är ju ganska intressant att du nämner den här meetupen som ni hade och sådär, för det är min känsla lite att det händer ganska mycket så i Stockholm. Vi har kanske, där är vi ju lite sämre kan man ju säga rent generellt i de mindre orterna, men i Stockholm känns det som det finns väldigt, väldigt mycket olika nätverk idag man kan engagera sig i om man behöver, och det misstänker jag är väldigt, väldigt bra om man kommer som nyutexad student också, att liksom bra fot in och mycket kontakter man kan knyta där. Mm. Nej, men så är det verkligen. Och där var väl när jag flyttade till Stockholm första gången, då var det väl framförallt Geekmeet som gällde. Sen blev det ju mer och mer. Jag kommer ihåg till exempel mitt första gången jag gick på Stockholm 9S, när de var i JavaScript-meetupet här i Stockholm.
när de hade sitt första, och att jag helt plötsligt träffade en massa JavaScript-utvecklare som inte kunde HTML. Och att jag tyckte att det var så märkligt. Jaha, för då hade för det var liksom en liksom suttit i Node. Med, ja, precis. Och bara fokuserat på språket liksom, och backend. Exakt. Ja. Så det, och nu finns det ju... Nu ligger ju allt på lite så antingen sparlåga eller att man kör online digitalt. Men om vi går innan 2020 så var det ju ganska brett och hade ju nästan varenda ramverk sitt egna meetups. Mm. Så att det fanns ju liksom jag tror att det fanns två meetups för React, eller tre om man räknar med, man har ett för React Native också. Ja. Det måste man ju ha. Och sen fanns det ju såklart Angular meetup, och det fanns meetup för Svelte, och det fanns meetup, alltså fanns det ett ramverk så fanns det antagligen ett meetup. Ja. Med några entusiaster någonstans som träffades. Ja. Så, Ja, nej, men det får man ju passa på helt klart om man är upp och tråk. Jag misstänker att det finns en del i Göteborg och Malmö också. Ja, och det man ska passa på nu, det är ju faktiskt att eftersom att många har online nu, så kan man ju faktiskt leta utanför staden man bor i och titta liksom och vara med och diskutera på meetup som man i vanliga fall hade inte kunnat gå på. Så smart. Det är lite extra... Det är faktiskt positivt nu. Mm. Och det kanske är som så också att de kommer att bli någon hybridvariant framöver också. Mer. Alltså för då kommer man att få in folk i nätverket som kommer utifrån, och så ser man att shit, det är kul att ha med dem, och så kommer man kanske fortsätta med dem. Även om man har en fysisk meetup så kanske man kan streama i alla fall presentation och lite sådana där grejer. Så att, vi får väl hoppas att det håller kvar. Okej, okay, så då jobbar du en himla massa år där på Kruda. Jag säger alltid fel. Där jobbar du i alla fall till det som blev Knowit sen. Och idag då? Vad har du landat i idag? Vad gör du idag? Just nu så jobbar jag på en liten digital byrå som fysiskt ligger i Gamla stan, men just nu är vi utspridda. Och där jobbar jag dels som utvecklare i liksom projekt där jag får programmera, skriva kod. Ibland kan jag ha en liten annan roll, att jag kanske är mer tech lead eller kanske lite, alltså hjälper till med projektledning eller så också. Men programmeringen är viktig. Och sen min andra delen av min tid så sitter jag och jobbar med själva bolaget. Sköter planering och fixar med kompetensutveckling och snackar med mina kollegor om hur de har i sina projekt och hur det funkar, och styr upp massa administrativa saker, fixar event och ja, lite allt möjligt, och sitter i ledningsgrupp och så. Ja, ja, sånt som trillar på en när man har varit länge i branschen helt enkelt. Det, så blir det ju. Hur upplever du liksom, du har ju ändå varit med nu under många år och sett liksom rekryteringsprocesser och liksom så här, hur upplever du, är vi på någon peak, hur är intresset generellt tycker du om du tittar bakåt genom åren här på att hitta personal? Just det, ja, nej men... Det är väl det jag tycker skiljer sig lite mot, det är väl liksom vilken titel som är populär. Spännande. För tillfället. Ja. Det har man väl sett lite så här. Jag kommer ihåg att ett har varit liksom ett väldigt så här, hade du titeln frontendutvecklare så var du väldigt eftertraktad. Men numera så är det ju kanske lite mer åt, alltså kan du sätta en stämpel som full stack på dig själv. Sen kan man ju diskutera vad det innebär i praktiken. Så det där är ju lite intressant. Och jag själv, jag vet inte, jag kände väl att jag kanske blev lite gammal för ett par år sedan. Och orkade inte med de här titlarna, utan jag var så här, jag är utvecklare, punkt. Ja. Och så får ni kalla mig liksom... frontend designer eller frontend engineer eller fullstackutvecklare eller liksom, men jag kan vara med på lite allt möjligt, men jag har ju min spets inom frontend fortfarande. Ja, precis. Och
För det man kan säga är som, ja, det har ju varit många iterationer sedan du läste utbildningen nu, men det kanske det senaste vi har satsat på är ganska mycket på de här software engineering-bitarna, och då tänker jag mer på det här med att jobba med versionshantering, med CI-flöden och liksom alla de där bitarna, Docker, Kubernetes, mycket sådana där liksom bitar har ju kommit in. Hur ser man... Hur går snacket där? Liksom? Är det en självklarhet att man ska kunna... Liksom, alltså Git, antar jag. Alltså det liksom bara är standard. Det är som HTML. Liksom, det ska man bara vara van vid. Men hur ser det ut på hela liksom, att sätta upp pipelines och sådär? Är det någonting som man som utvecklare gör mycket? Eller är det mer liksom, något som någon annan sköter åt? Alltså, det där brukar bero lite på i vilken bubbla du sitter. Såklart. Och hur stort företaget är och hur många det är som jobbar tillsammans. Sitter du på ett litet projekt och ni är 2-3 stycken, men då är nog alla inblandade i den där pipelinen på något sätt. Även om det kanske var en som skrev konfigen från början, så har alla varit inne och petat. Så att jag tror liksom att jag upplever i alla fall att det är ganska vanligt att man inte har supertydliga gränser för så här, det här petar inte du på, för det hör till DevOps till exempel. Eller så här, jag kan inte så här, röra en CSS-fil för jag är inte frontend. Alltså, jag upplever att det är lite mer flytande, och det kanske också har med det här att göra med att det har blivit så himla populärt att vara fullstack. Just det. Så, och jag tycker att det är bra. Jag tycker gärna att det ska få finnas spets, men jag tycker också att det är bra att inte stänga in folk i silos och säga åt dem att de inte får peta på saker eller inte behöver förstå saker. För att jag känner väl liksom att ju mer man petar lite utanför sin egen komfortzon, så lär man sig att få en bättre förståelse för liksom, helheten. Så. Och vi ska prata om någonting. Jag ska lägga upp en bild här, ska vi se. Så får, nej, nu fel. Där ska jag klicka. Jag var inte riktigt med på den där. Vi ska göra så. Vad är det här för någonting? Ja, det där är en webbsida som jag har byggt. Berätta. Den t12t.se. Och t12t, det är ett meetup som handlar om digital tillgänglighet, som jag startade tillsammans med två kollegor 2013. Och tillgänglig, men vad, för det här, jag har ju alltid jag tyckte det här är spännande. Berätta för mig, vad är tillgänglighet för dig? Oj, vad tillgänglighet för mig är, det här känns som en sak som jag borde ha funderat på innan, jag kan väl säga så här att när jag tänker på tillgänglighet, så för mig handlar det ju om att jag tycker att alla människor är lika mycket värda, och att jag inte tycker att det är okej att exkludera personer när man kan inkludera dem. Det är väl det handlar om för mig. Och Då har du jobbat med det här ganska många år nu. Du har väl haft, alltså det har väl legat lite parallellt för dig egentligen under de flesta åren, speciellt. Alltså det är klart att man kom i kontakt med det här som frontend-utvecklare. Hur har synen på tillgänglighet förändrats, tycker du, under de här åren? Det tycker jag. Jag tycker liksom att intresset, vad jag ser i alla fall, eller om det är för att det här är ju också lite att jag kanske sitter i min bubbla, men jag upplever ju att intresset är betydligt mycket större idag än det var för ett par år sedan, då det var många som tyckte att det här kanske var ett lite jobbigt ämne som man helst inte ville gräva ner sig i. Så tycker jag att idag så har det här hamnat mycket mer på agendan, och jag tror att det också handlar om att många företag pratar mycket mer om inkludering och mångfald och sådana bitar, och där faller ju tillgängligheten, den ingår ju där.
Så det tror jag har en sak i spelet. Och sen är det ju också att det har kommit mycket mer vad gäller på lagsidan. Så vi har ju tydligare lagar runt tillgänglighet och ännu mer lagar är på G. Precis. Exakt, och speciellt emot myndigheter då. Det är ofta där man trycker lite extra hårt. Och jag vet att, då får jag väl erkänna då att just den här grejen som vi gör just nu kommer jag nog bryta lite mot de direktiv som vi faktiskt har. Och det är för att jag vill så himla gärna publicera det här öppet. Och saken är den att i och med att jag publicerar någonting öppet så måste jag egentligen texta det enligt de nya reglerna som finns. Men jag har inte resurser att göra det. Och då har jag tänkt så här, ja, men vi kör på engelska. För då får vi automattextning jättelätt på tuben. Problemet är att då bryter vi mot språklagen som säger att myndighetsspråket i Sverige är svenska. Så att jag kommer inte runt det där. Egentligen måste jag nästan sätta mig och texta det här. Vi kan snacka om det där efteråt, Johan. Ja, precis. Vi får göra det. Det går att lösa på lite olika sätt. Ja, jag letar efter en lösning, så det är bra. Då ska jag konsulta dig lite här, tror jag. Vi kan väl säga det här också, för det kanske inte alla har... Man kanske känner igen den här formen på att det heter just T12T. Just det. Vad är det? Nej, men det är ju... så på svenska så har vi ordet tillgänglighet. På engelska så har vi ordet accessibility. Ordet accessibility skrivs ofta om på nätet som A11Y. Om man brukar uttala det ärligt, och det används i hashtags och lite så här allt möjligt. Och det är en numeronym, vilket betyder att man tar första bokstaven och så tar man sista bokstaven och så är det antal bokstäver emellan, det är den här siffran då. Och på svenska så är det 12 bokstäver mellan T och T i ordet tillgänglighet, så det är därför det heter T12T. Och så är det ju smidigt att använda det för att tagga saker. Precis, och man stöter på det där lite mer och mer, tycker jag. Kubernetes är väl K8S har jag för mig eller något sånt där. Så att där kan man också stöta på det. Och det här är ju en bransch som jag minns som mycket förkortningstung. Vi har ARIA, vi har WCAG, vi har dittan och dattan liksom. Sådär. Och det är ju olika standarder. Och WCAG tror jag hoppas att ni som lyssnar har kommit i kontakt med den, för där handlar det ju väldigt mycket om, i alla fall som senast jag tittade så handlar det mycket om liksom, hur ska vi, vilka HTML-element ska vi använda, hur ska vi använda dem, vad ska man tänka på med allt ifrån rörlig bild till icke-rörlig bild till texter. Tillgänglighet är ju så himla brett, det handlar ju, alltså, när jag börjar intressera mig för det där i början på 2000-talet, då handlar det i princip om följ webbstandarderna, så. Det var ungefär det. Då blir det tillgängligt och bra. Är det så fortfarande? Kan vi nöja oss med att bara följer vi alla standarder som finns så blir det rätt? Eller hur funkar det? Nej. Det är inte riktigt. Och det har ju till och med en kille, jag tror från Österrike, som byggde en webbsida som är fullt kompatibel med WCAG men helt otillgänglig. Så att... Som bevis. Nej, svaret på min fråga är kort och gott nej då. Nej. Ja. Så är det. Utan, du måste ju gräva lite djupare. Och du måste titta på vad som fungerar för människor och inte fungerar för människor. Så att, standarder är absolut jättebra och till stor hjälp. Och man kommer väldigt långt genom att följa dem. Men man behöver tänka lite själv också. Och inte bara luta sig mot vad som står. Och för när jag gick igenom det här också så var det var både på sökmotoroptimering hängde ganska mycket ihop med tillgänglighet på något sätt. Man brukar säga det där att Google är din liksom mest frekvent synskadade användare, för att liksom Google ser ungefär på samma sätt som en synskadad. JavaScript och klientapplikationer, går det för när jag tittar på det här så var det liksom ett litet dilemma där, att visst, bygger du liksom hela din klient i JavaScript så kommer du få problem med tillgänglighet och sökmotoroptimering och sådär. Hur ser det ut idag? För att det är så vanligt, tänker jag. Det där beror ju på, alltså det finns lite olika läger som tycker olika saker, men jag tycker ju att du kan absolut bygga någonting väldigt tillgängligt
med hjälp av JavaScript. Och JavaScript hjälper dig ofta att göra det bättre än om du skulle få bygga någonting helt statiskt som kanske bara hämtade ny HTML till exempel från servern, alltså en sån här serversidedriven webbsida. Så du kan med hjälp av JavaScript kan du ju faktiskt göra saker bättre. Mm. Så det är absolut möjligt. Men sen är det ju också, det som är lite komplext är ju att på grund av att det är väldigt populärt med JavaScript och bibliotek och ramverk och allt möjligt för att bygga sin sajt. Och att det är väldigt många människor som vill väl och försöker inkludera tillgänglighet i sitt bibliotek, men kanske inte riktigt har koll, utan lägger lite attribut som de tror är rätt, men de har inte koll på hur man testar av det och de har inte fått någon feedback. Och sen sprids det de har gjort, och då kan det ju tyvärr leda till att det blir mindre tillgängligt. Mm. Och det var ju en intressant undersökning. Det finns en organisation som heter WebAIM som jag tror varje år går igenom 1 miljon sajter och kollar tillgängligheten med hjälp av automatisk utvärdering. Mm. Och där visade det sig att de sajter som använde sig av ARIA-attribut, de var mindre tillgängliga än de som inte gjorde det. Och det är just det här för att man inte riktigt har koll på vad som händer och vad de här attributen gör. Så man slänger på lite och hoppas på det bästa. Mm. Och så blir det lite sämre. Det brukar ju bli så när man gör på det sättet, oavsett vad det är. Så, och det är väl därför just, om man går in och läser om ARIA, att det finns den här first rule of ARIA, don't use ARIA. Den finns, och den finns av en orsak. Ja. Ja, men bra. Jag måste erkänna att jag har varit för dålig att sätta min i ARIA. Men just ARIA är väl, det handlar mer om webbapplikationssidan på klienten. Medan, eller? Inte nödvändigtvis. Jag kan förklara det lite lätt. Alltså så här väldigt förenklat så kan man säga att ARIA, det är attribut som man sätter på HTML-element för att hjälpa, alltså hjälpmedel, sånt som kallas för assistive technology på engelska. Så att man hjälper dem att tyda webbsidan på ett bättre sätt. Och då kan man till exempel, om man har väldigt enkelt exempel, om man har en, det ligger en ikon inuti en knapp. Och så finns det ingen text. Då kan man sätta på en ARIA-label och så kan man skriva vad den här ikonen betyder. Om det är så här släng i papperskorgen eller vad det nu är. Och så har det blivit lite mer tillgängligt, för då har man förklarat vad meningen är. Men om man använder det fel så kan det bli jättefel. För då gör man som så att då skippar man helt enkelt den där knappen, tycker man. För det där var väl onödigt att ha en knapp. Jag bara stilar det här med CSS, lägger en spänntag och så sätter jag ARIA-attribut och så är jag nöjd. Eller? Ja, en annan sak som folk, just när det gäller ARIA-label som folk inte har koll på, det är ju att finns det någon annan text i det här scopet så ersätts den av ARIA-label. Det är många som tror att det är ARIA-label och den andra texten. Aha, så att om du sätter ARIA-label på en knapp som redan har text så försvinner den texten för folk med skärmläsare till exempel. Mm. Så det finns sådana lurigheter, och det är därför man inte ska sitta och använda det om man inte är säker på att man kan testa av det ordentligt. Gäller fortfarande min regel att liksom kan du navigera med tangentbordet så har du gjort ett bra jobb. Funkar det fortfarande att tänka så? Ja, men det tycker jag. Alltså, kan du navigera med tangentbordet, då har du kommit en bra bit på väg. Och speciellt liksom om du även hela tiden, och det gäller inte bara navigera, du ska ju även helst se vart du är hela tiden. Och det är just lite mer detaljer, men du har kommit på en bra bit på väg. Men däremot så vet du ju inte hur det funkar för till exempel en skärmläsare om du kan navigera med tangentbordet. Så att det kan vara fint att lyssna på sin webb ibland. Mm. Just det, lyssna på. Vad menar du med det? Nej, men det finns ju olika sätt att lyssna på webben idag. Det finns ju flera liksom så här, du kan använda rösten för att styra en webbsida. Och du kan också, och det är väl det här är väl det vanligaste som folk som jobbar med tillgänglighet gör, det är väl att man kanske testar med en skärmläsare. Och en skärmläsare är ju ett verktyg som framförallt folk med någon form av synnedsättning använder sig av för att kunna navigera på webben utan att kunna se den. Och
Det finns olika slags webbläsare, men använder du en Apple-produkt så finns det alltid en skärmläsare inbyggd i ditt system, så du behöver inte ladda ner något program eller så. Den finns redan där och den heter VoiceOver. Och sen finns det andra bra gratis skärmläsare för Windows, till exempel NVDA som man kan jobba med. Och här gäller det väl att ska man ge sig in och börja testa med skärmläsare, så är väl första, eller det är väl två grejer som jag brukar säga att folk ska komma ihåg. Och dels är det testa rätt kombo, skärmläsare, webbläsare. Sitt inte med VoiceOver och Chrome, för du kommer få ett jättedåligt resultat och tro att en massa saker är fel som kanske inte är fel. Då behöver man köra Safari i det fallet. Exakt, du ska köra Safari. Och med NVDA på Windows, där ska du sitta med Firefox. Och kör du JAWS, ja, men då ska du sitta med Edge eller Internet Explorer. Om du fortfarande använder det. Så där är väl lite, det är väl ena regeln. Och den andra regeln är ju att ha i bakhuvudet att det du kanske tycker låter fel behöver inte vara fel. För du är, om du inte är en person som dagligen använder en skärmläsare, så har du inte riktigt tolkningsföreträde. Så det är viktigt att liksom, om du upptäcker något som du tycker är konstigt, gräv i det och titta om det faktiskt är ett fel, eller om det bara du som upplevde att jag tyckte det här telefonnumret lästes upp på fel sätt, till exempel. Och det är jättesvårt. Jag har försökt det där flera gånger, minns jag. Och det är jätteknepigt. Ja, det är lurigt. Speciellt, alltså det är ju en sak. Ofta har man ju kanske suttit och utvecklat den här sajten. Så att man vet, man har redan den här mentala bilden över var allting finns. Men testa istället och ta på en bindel och be någon annan liksom öppna en random sajt och gå in. Alltså herregud vad det är svårt att få överblicken. Och sen när man tar av och tittar så bara, oj, var det så här? Alltså, det är ganska kul. Men jag minns Linnéuniversitetet, vi fick en ny sajt. Oh, vad kan det ha varit? Ja, men det måste ju ha varit i samband med att vi blev Linnéuniversitetet typ för 10 år sedan eller något sånt där. Och då minns jag att då kom det en sån här, liksom, en bunta från någon utvärderings... det var ingen myndighet, utan det var ett företag som gjorde någon form av tillgänglighetsutvärdering. Och det kom liksom en lång, liksom, det var bara A4 på A4 med det här måste ni rätta här och här och här och här och här. Är det så man jobbar med... Ska man jobba så med tillgänglighet? Liksom att okej, vi bygger en sajt och sen efteråt så liksom... Lite ledande fråga kanske. Ja, nej men alltså det kommer väl in på hur jag tycker att man ska jobba med tillgänglighet. Nej men alltså det där är väl, jag ser väl det där lite som kanske om man tar parallellen till säkerhet. Så har de en historia av att vara lite likadana, att man gör en audit hos ett säkerhetsbolag och så får man en lunta papper så här, det här var fel, det här funkade. Men man får inte tips på hur man ska, alltså typ i vardagen bygga säkert. Och det är väl lite samma sak som jag ser på det med tillgänglighet, att liksom så här, ja det där är en snapshot och du kan fixa alla de felen nu, men varför uppstod de och hur ska du jobba för att de inte ska uppstå igen? Alltså man måste tänka lite längre än den här listan med krav. Så jag tror ju väldigt mycket på att bygga in rutiner vad gäller de här bitarna. Så det följer med hela tiden att liksom, ja men, ska man ta fram en ny funktion på något sätt och sitter i diskussion med sina designers, ja men då finns tillgänglighetsperspektivet med. Man tänker på det där. Och sen när man börjar bygga det som utvecklare så har man det som kanske är en av punkterna i checklistan när man gör en code review. Man har lite tester i sin CI. Man har också med sig liksom att man kan även bygga in om man kör med end-to-end-tester till exempel, så kan man bygga in att man kanske inte bara har klick med muset, man kanske tabbar sig, man kanske liksom förflyttar sig på andra sätt. Så att man får in det och väver in det liksom i det man gör, så att det kommer med som en naturlig del. Och då blir det inte så jobbigt heller. Nej. Då blir det inte det här berget att nu har vi byggt någonting och vi har jobbat ett helt år och så kommer någon och bara så här är 1000 fel. Precis. Då blir det väldigt jobbigt. Då är det tungt och då blir det helt plötsligt, ja men vi har ju levererat här och vi behöver mer tid nu. Vi hade inte tid till det här och så blir det liksom alltid det där. Du pratade om att få in det i sin continuous integration pipeline här. Har du något, alltså det är väldigt, väldigt många, alltså, nu, vad studenterna sitter och gör nu, det är ju projekt, egna projekt de sitter och jobbar i.
alla möjliga tekniker. Men visst, alltså en lite standardstack är kanske att man jobbar med Node på backenden och sen så har man någon React frontend eller något liknande. Finns det har du några tips på så här liksom automatiska verktyg som det där bör jag i alla fall titta på som ett minimum? Ja, men det finns väl det jag brukar säga att man kan köra är väl, det finns ett bibliotek som heter Axcore. AXE bindestreck core med CORE. Och den finns ju även i grunden för Googles verktyg Lighthouse som finns i webbläsaren. Och Lighthouse finns ju också så att man kan välja lite där. Men Axcore eller Lighthouse är ju ganska lätt att få in i sitt CI. Mm. I princip det finns guider för hur man sätter upp det, till exempel med GitHub Actions eller liknande. Mm. Så att det är inga konstigheter. Sen behöver man tweaka lite hur rapporteringen och sådär ser ut och så. Men då får man ju ändå kanske att den smäller på rätt saker om någonting har gått fel. Så det är ju en lätt sak att testa. Och om man undrar hur det där fungerar utan att köra in i CI direkt så kan man ju bara öppna Developer Tools på Chrome. Och så finns det en tab där. Ja, men precis. Nej, det går gör det här. Inte. Ja, det räknas inte som en... Vänta lite. Det räknas som en ny tab. Så att, och jag har bara delat en tab. Mm. Så att jag måste dela ett fönster. Vi gör sådär istället. Ska vi se. Så, här har vi lite grejer. Mm. Ska vi bara då. Och där har vi stått Lighthouse. Lighthouse. Yes. Och då har vi ju en massa olika saker där. Så att om man bara vill testa tillgängligheten, då kan man ju checka ur allt annat. Och så kan man välja om man vill testa via desktop eller... Mm. Ja. Och generate report, antar jag. Precis. Nu skulle det bli väldigt, väldigt pinsamt om det här var jättedåligt här. Men det har du ju koll på, för det här var ju 100%. Det visste jag. Ja, men lite. Eller? Jag har ju faktiskt det i CI på just den här sajten också. Ja. Så att jag får ju, om jag råkar committa någonting som smäller med Lighthouse så får jag ju en rapport på det. Så är det ju. Grymt. Ja, men så här kan man ju börja med. Varför inte liksom på era projekt gå in och titta hur det ser ut? Man kan inte säga var man bör ligga. Givetvis så bör man ju såklart kanske ha 100%. Jag tror tycker att det beror lite på vad det är som den pekar ut som fel. Och där finns det ju olika saker som är mer eller mindre viktiga. Det är såklart mycket viktigare om det är en av liksom så här, kanske att man inte, det är menyn som den pekar ut ett fel på. Då är det mycket viktigare än om det är kanske en liten bild som är dekorativ men saknar allt attribut. Det är inte kanske lika viktigt. Nej. För att man ska kunna använda sig av sidan. Så det är ju där, men det ser ganska bra ut. Heading elements are not in a sequential descending order. Så det finns någon H1 där före en H2 eller något liknande här. Precis, något i den stilen. Ja, och det kanske inte är. Det vara djupare ner till och med. Mm. Ja. Och då måste jag, nej det här är ju hemskt. Då kör vi kurswebbplatsen för den här kursen nu då. Så får vi se, det blir spännande. Nu sitter Anton som har byggt det här och är nervös om man tittar. Fanns väl lite. Men det här är Gatsby, så att jag misstänker att kanske vissa grejer kommer därifrån. Men langattributet är bra att fixa. Det är ju en lätt fix också. Det är bara att lägga ett attribut på sidan. Och den talar om för skärmläsaren vilket språk sajten är på så att den läser med rätt röst. Jag kan tala om att det är jättejobbigt att lyssna på en svensk sajt uppläst av en engelsk röst. Japp. Men, och där, det är så då att just alltså den här typen av röstuppläsare, så de litar på den där. För att jag vet att Google ett tag, de brydde sig inte om den för att den var så liksom felanvänd. Så att de analyserade innehållet istället. Men... Ja, det beror ju lite på. Det är lite olika, men det är absolut väldigt bra att ha den. Mm. Och det är en väldigt lätt fix. Absolut. Och jag kan garantera om ni går in och tittar i våra, måste jag försvara mig, om ni går in och tittar i våra labbar och sådär, så är garanterat så finns det ett langattribut på alla HTML-element där, så att det är nästan 100 på att vi har varit duktiga på normalt sätt. Men, ja, vad spännande.
Vad var det mer jag tänkte på? Jo, vi kommer också, nästa vecka så tror jag, eller nästa igen, så kommer Niklas att prata. Han jobbar på mycket myndighetssajter, eller har jobbat på myndighetssajter. Han kommer att prata mycket om prestanda också. Och när vi har pratat lite innan så har vi konstaterat att just det här prestanda och tillgänglighet går ganska mycket hand i hand. Att det är liksom alltså att göra sajter tillgängliga, det betyder också att prestandan är bra, att man inte liksom överdriver och tänker att ja, men ladda ner det här 10 meg stora JavaScript-biblioteket bara för att liksom. Så det kan bli lite spännande. Vi går tillbaka till t12.se. Oj. Spännande, varför får jag den så? Ja, då ska vi se. Då ska jag testa och starta nytt. Ja, det såg inte det där. Ja, men då så. Jo, vad skulle jag säga? Jo, jag ville ta upp den där igen. För jag tänker att om man vill... För det finns lite nyhetsbrev där, eller hur? Jo, det finns ett litet... Skickas ut lite sporadiskt. Men när det väl skickas ut så är det mycket kärlek bakom. Precis. Och så då kan man ju liksom, tänker jag, gå in och prenumerera på det nyhetsbrevet här. Och, eller gå in och titta, man kan ju börja med att läsa. De som, för det är väl du som har skrivit de här? Som jag det är jag som har skrivit allihopa. Ja, precis. Så gå in och titta. Åh, här är The Raccoon Edition, The Sheep. Det här låter som... Det låter lite som Google-stuket på deras uppdateringar av Ja, nej, men det får alltid vara med ett gulligt djur, för det tycker jag är, jag tycker det är lite härligt att mötas av en bild på ett gulligt djur. Istället för att det bara är... Ja. Ah, coolt. Det är ja. Bra, och ni har någon Slack också som man kan gå med om man vill prata tillgänglighet. Där, ja, nej men absolut. Det är bara, där kan man signa upp sig. Enklast är ju via länken. På där det står gå med i vår Slack, då kommer man direkt in. Och det är ju, man behöver inte bli inbjuden eller något. Och det är ett ganska stort gäng människor som pratar tillgänglighet varje dag nu. Vi har passerat över 300 personer där nu. Så, är det så att man kan komma in där och ställa frågor också? Om man har, absolut, liksom, det är lite meningen. Så det är jättemånga som ställer frågor. Idag så var det en som frågade om vi hade några tips på bra föreläsare. Hans bolag kände att de ville bli bättre på tillgänglighet och veta hur de ska jobba på det. Och sen har det varit, ja, men det är lite allt möjligt, högt och lågt. Och det är mycket duktigt folk där inne. Så att, det är absolut kan rekommendera om man är intresserad eller undrar över saker. Man kan gå med där. Och givetvis har ni meetups också. Ja, men precis. Jag tänkte precis komma till det. Att man får ju jättegärna också gå med i vår meetup-grupp. Vi har ju vårt nästa meetup ganska snart, 20 maj. Och det är ju i samband med GAD-dagen. Vi brukar ha, av tradition har vi ett meetup i samband med GAD-dagen. Och GAD står för Global Accessibility Awareness Day. Och då brukar det vara fullt med tillgänglighets-meetup över hela världen. Och det är också lite så här tradition att man försöker livestreama sitt meetup då, så att man kan liksom delta i varandras och utbyta tankar och sådär. När är det i tid ungefär? För det är väl samma dag varje år, tänker jag. Ja, precis. Nu ska vi se om jag kommer ihåg rätt. Jag tror att det är tredje... torsdagen i maj, något sånt. Alltså, aha, det är den här, okay. Alltså det är snart. Yes. Grej. Så det är inte ett datum varje, utan det är 20 maj och vi kommer vara på YouTube. Det är bara då, gå in. Då ska jag skriva upp det, så ska jag försöka komma ihåg och posta det i vår kanal där också, 20 maj. Så kommer det en direkt länk där också till. Sjukt bra. Ida, det har varit jättekul att ha med dig här idag och prata. Det har ju gått en timme, det gick snabbt den här timmen, det bara swishade förbi. Och vi skulle säkert kunna fortsätta att prata tillgänglighet och sådär. Och jag ska ta mig i kragen, ska jag göra, vad det gäller de här bitarna och verkligen försöka integrera det mycket mer i utbildningen framöver. För jag känner att jag har tappat lite på de här bitarna tyvärr de sista åren. Men det är viktigt, precis som du säger. Har du några så här kloka visdomsord nu efter så många år i branschen du vill skicka med till våra studenter som snart sitter här och ska... Vissa ska gå ut till sommaren, vissa ska gå ut om ett år och vissa om två. Ja...
Kloka visdomsord. Visst är det taskigt att säga så? Måste man säga något riktigt smart. Nej, men alltså, en sak som jag tycker är lite intressant. Vi har ju, jag är ju även admin på en annan slack som kallas för frontenslacken. Fronten.slack.com. Där är det ganska många svenska utvecklare, inte bara frontendare men kanske mest frontendare som pratar. Och vi har även lite så här snack på det här nya stället Clubhouse. Och där pratade vi faktiskt, senaste gången vi hade ett litet snack där så pratade vi om imposter syndrom. Mm. Och den biten har jag så här funderat lite på, att det här att man känner att man inte är bra nog. Så jag skulle nog så här, om jag ska säga någonting till alla studenter som känner att de inte kan tillräckligt, så är det så här: jo, det kan ni. Alla känner så där, inte alla, men alltså väldigt många. Även vi som har jobbat 10, 15, 20 år i branschen har den här känslan att vi kan inte riktigt tillräckligt. Så den känslan, det är bara så här, det är bara bra. Då betyder det att du kan lära dig mer. Ja. Ta inte hårt på den. Nej, det du var kan väl det här. Precis. Ja, men ja, absolut. Jättebra. Ida, du ska ha stort tack och lycka till framöver. Så hoppas jag att vi ses på ett eller annat sätt. Ja. Ha det gott. Hej. Sen.